Börsfrukost är tillbaka för att sammanfatta veckans viktigaste händelser, höstbudget, riksbanksbesked och HM-rapport. Sist men inte minst amerikanska inflationssiffror på fredag, men nu är det måndag den 23 september. Varmt välkomna. Jag heter Anna Stjernqvist och med mig har jag Peter Hedlund. Regeringen har alltså alldeles nyligen presenterat höstbudgeten med största reformerna hittills. Ja, det är en rejäl budget och det var väl också att vänta här nu när det är valår och statsfinanserna är starka. Så att det här kan ju ge hushållen en skjuts. Ja, en budget då på 79 miljarder, skattesänkningar på 57. Med detta så ökar också statsskulden från drygt 35 till 36,8% av BNP. Vad tycker du om det, Peter? Ja, precis, för det är ju verkligen så att Sverige har ju starka statsfinanser om du jämför med Europa eller USA också för den delen. Så det är inte mer rätt att man satsar. Sen har vi budgetregler och balansmål att förhålla oss till. Men det är nog rimligt att man börjar satsa lite mer på Sverige från statligt håll. På tema tillväxt så väntar vi ju också riksbanksbesked imorgon. En knapp majoritet där tror på oförändrad ränta, men det är ganska så jämnt. Vad tror du, Peter, har man utrymme att sänka här? Ja, det är som du säger, det är väl både för och emot här, men vi har ändå en inflation som är närmare 3%. Det är väl kanske tveksamt om man behöver egentligen sänka, i synnerhet kanske mot bakgrund av den här budgeten som är väldigt expansiv och bör driva på inflationen med sänkt matmoms bland annat. Så att jag tycker väl egentligen man gott kan vila på hanen här. Japp, och gör man det så ligger styrräntan i så fall kvar då på nuvarande 2%. Riksdagsdebatt om budgeten idag, det följer vi klockan 1. Strax därefter så inleds också kapitalmarknadsdag 1:30 ifrån IT-förvärvaren Adnode, Peter. Och där har man väl presenterat nya mål. Ja, precis. Som det så ofta kommer då nya mål vid kapitalmarknadsdagar. Här höjer man ju marginalmålet som man ska upp till 17% nu från tidigare minst 10% på ebita-nivå om jag minns rätt. Och ebita ska därmed öka 15% i genomsnitt per år då, så man dubblar vinsten efter 5 år. Ett ganska alldagligt mål för serieförvärvarna där de flesta ofta har just de här 15% per år. Vi inväntar ju också kapitalmarknadsdag ifrån Synsam på onsdag. Vågar man hoppas på några nyheter även där? Ja, där kommer man kanske prata mer om körnen, alltså att man har kundtapp, man har abonnemangsmodell där och då har man så att säga ökade kundtapp hela tiden, men den är på 2,9% nu, så det är inte illa på det sättet. Men man vill inte se att den fortsätter att öka. Sen har vi haft en väldigt snabb takt med att rulla ut nya butiker och det är klart att i en tuffare ekonomi och mer butiker känns det som att det kan bli tufft att liksom upprätthålla lönsamheten om man ska fortsätta öppna nya butiker. Men tillväxten har ändå varit tämligen bra och efter att CVC, det här riskkapitalbolaget, sålde ut sina aktier några månader sedan så har aktien gått riktigt starkt också. Ja, vi ska snart kika till börsen som ser ut att öppna försiktigt. Det är även försiktiga rörelser på Asienbörserna, så även i Indien efter Trumps aviserade visumavgifter för nya ansökande av arbetsvisum H1B. Det här orsakade en viss oro ibland företag och resenärer innan det stod klart, men det är alltså nya ansökande och det från och med februari nästa år. Innebär att företag betalar $100,000 per arbetsvisum, Peter. Men börserna tar det alltså med ro. Vad säger du? Vad blir konsekvenserna? Ja, men det är som du säger, att det ändå inte rör befintliga visum ger väl en viss andro, så att bolagen kan ha kvar sina anställda. Det är många från Indien bland annat. Och det är klart att det här höjningen är från några $1,000 till $100,000, så det är väl i praktiken ett förbud egentligen, fast man inte går den vägen då. Men vi får se vart det här tar vägen. Trumps beslut är sällan så att säga huggna i sten, utan det kan bli en förhandlingsmodell där om de här bolagen investerar i USA så kanske man slipper visumavgifter eller dylikt. Det finns alla möjliga vägar att gå framåt också. Men det är en protektionistisk hållning från Trump som fortsätter. Fortsatt ingen större reaktion heller på börsen som ju öppnar precis nu. Oförändrat. Det har kommit en lite kul nyhet från Ericsson. Slutar ett nytt avtal med brittiska Vodafone 3 på 8,5 år. Värt 12,5 miljarder, Peter.
positiva nyheter för Ericsson. Aktien lyfter inte nämnvärt, lite svagt. Ja, men precis, det är positivt. Man säljer delar av 5G-utbyggnaden som man har pratat om, var ju trög också. Men då sa du 12-13 miljarder över 5 eller 8 år, så det är en ganska liten andel av Ericssons omsättning och därav en ganska begränsad reaktion här ser det ut som också. Men det är klart det är positivt. Man tar ju det här tillsammans med Nokia också, så att det är väl egentligen inte någon marknadsandelsvinst just mot Nokia som ändå är en huvudkonkurrent, men det är snarare kanske Samsung eller Huawei som förlorar egentligen i en sån deal. I övrigt en försäljning från EQT som sålt aktier i kanadensiska Telus Digital efter att deras moderbolag lagt ett bud på bolaget. Vi har även fått en köprekommendation från Pareto på Fastpartner som lyfter idag 0,8%. Better Collective lyfter desto mer 4,5% efter en köprekommendation av Nordea. Och så kan vi väl även notera ett lyft i Mycronic efter att man har tagit en order på 3 maskerritare från en kund i Asien, Peter. Någonting du tänker på här i öppningen? Nej, men det som du säger, Mycronic tar en stor order. Det är väldigt slagigt den där verksamheten, så att de kommer ju inte alls jämnt. Men stora order är alltid välkommet förstås. Men vi har ju desto mer att prata om faktiskt i veckan. H&M rapporterar på torsdag, blir väl en stor punkt. Enligt vår kollega Martin Blomgren så är det också dags att ta rygg på storägaren Persson och gå in och köpa. Vad säger du? Ja, precis. Persson har köpt aktier i många år nu, återinvesterar utdelning och kanske lite till. Så har H&M också haft återköp, så att han stärker sitt ägande på flera sätt. Valutan är positiv här. En lägre dollar gör billigare inköp, att man då kan få upp marginalen. Så att det är klart att det blir intressant inför torsdagens rapport här och se om man kan påbörja den resan. Och så lite mer satsning på dammode där man också har tappat lite tidigare. Man har ju tappat rejält mycket på börsen också, i princip halverad där. Sen toppen som vi såg alldeles nyss, för 10 år sedan. Ja, men exakt. Det har inte varit någon bra resa. Sen har man ju fått utdelning under tiden, men det är klart att man som H&M-ägare är besviken. Så är det. Så är det. Men det är på torsdag. På fredag så börjar ju även Nordic Capitals nischbank Nova handlas på börsen. Eller hur? Ska man teckna eller inte? Precis. Vår kollega Daniel McPhee har ju skrivit den här nu och vi tycker inte man ska teckna. Men det är intressant att det kommer så pass många börsnoteringar här nu. Men bara det är väl också ett litet varningens tecken kanske, att de bolag som vill sälja, de går och säljer nu. Och vi har ju ändå en stark börs, om än i Sverige är vi lite svagare än i USA till exempel. Men vi är lite återhållsamma här. Och sista teckningsdag, det är på torsdag. Teckningskursen på 70 kronor ger ett värde på 35 miljarder. Även PCE-inflation från USA på fredag blir väl lite intressant. Väntas ticka upp från 2,6 till 2,8%. Kärninflationen från 2,9 till 3%. Fortsatt högt alltså. Och det här blir en huvudvärk för Fed när man ändå nu har påbörjat den här räntesänkningscykeln för att det är en svag arbetsmarknad. Men man kan ju inte ignorera det faktum att inflationen, om den fortsätter att stiga, så kommer man till slut en punkt där man inte kan sänka längre. Det blir ju ohållbart om vi skulle få en skenande inflation där. Så att, nej, man vill gärna se att den där kommer under kontroll samtidigt. Verkligen. Och det följer vi upp med spänning på fredag eftermiddag. Kanske även lite idag, för det är makromåndag i Börslunch med gäster Susanne Spektor på Danske Bank och Micke Levain på Formue 11:45. Missa inte det.